Hallå och välkomna till ett nytt Splatoon 2-avsnitt och jag kör lite mer online-spel nu och jag tänkte att vi hoppar in i matchen på en gång så ska vi se hur det går helt enkelt. Vi blå laget den här gången möter de gula, kanske blir det en Sverigeslagga, vi får se, men nu kör vi igång i alla fall. Jag har typ snöt fast mig på det här vapnet, jag tycker det är grymt bra och liksom väldigt effektivt för att förlägga mycket och sen när man får de här splash-bomberna som bara köttar ut liksom på den här bilden. Och det är jättebra att man får den ganska snabbt också, så det är bara liksom kötta på väldigt bra och liksom tvinga tillbaka fienden om de är på en nedre plan speciellt. Nu ska vi se hur det går den här matchen. Vi har någon bakom hörnen här, får se, den åker ner. Så det gäller liksom att se till att man inte blir instängd bakom och helst inte att man möter två samtidigt, då kan det bli riktigt svårt. Försöka spreja så mycket nu som möjligt, bara det är det som gäller på de här turf-matcherna, att man ska förlägga så mycket av banan som möjligt. Men känner att jag har ett helt okej team nu och jag har fått min andra sån här specialability redan. Så vi har det här och kör lite såna där. Så se till liksom att de studsar och träffar rätt. Och sen också är det bra att använda det så fort som möjligt egentligen för att förlägga så mycket som möjligt. Det kommer någon där uppe. Oh shit, shit. Skydd bakom här, kom igen. Ja. Det var helt okej, så liksom det är bättre att backa undan för att få övertaget sen. Speciellt när de inte riktigt har upptäckt den, så är det bättre liksom att ligga lite lur i bläcket för att kunna surprise-attacka dem sen. Det är bättre det än att liksom bara gå rätt in och sen 50-50 chans att man överlever. Mitt aim är inte det bästa heller, jag måste träna upp det. Så det är liksom bara, kom igen nu, har vi någon här? Jag har någon till höger där. Så där, liksom, det är bättre där att avvakta lite och sen bara rätt in. Speciellt när han inte rörde på sig så mycket så vid de enkla biten. Det är bara liksom att sikta rakt på egentligen. Svårare är när de har den här klassen som de kan snabbt flytta sig åt sidan med. Då blir det kivigare. I alla fall, laddar upp abilityn igen. Får se om vi lyckas få den. Två stycken där. Oh, jag tror jag har gått. Oh nej, det här kan inte vara bra. Nej, försöker backa undan. Nej. Det gick inte, jag skulle aldrig gått in där när jag såg att det var två. För det är liksom väldigt svårt att som ensam, om man inte har laget bakom sig, att kunna göra något åt situationen. Då är det bättre liksom att avvakta. Men jag tycker det ändå gått ganska bra den här banan. Sån där, liksom mitt aim måste bli bättre där. Måste bli snabbare på att reagera. Och använda kontrollens liksom motion för att flytta siktet. Jag ser lite minor här. Använder inte mina så jättemycket i och med att den står ganska mycket bläck. Men man tar ability här, tar upp mittenfältet och splashar. 20 sekunder kvar, så nu gäller det bara liksom köpta med färger och inte dö i onödan. Kom igen, vart har vi de gula? De... Jag vet inte om de färglägger lite åt vårt håll nu. Vi har laget på vår sida där, kom igen, 10 sekunder kvar. Kom igen nu. Nu är det bara att hoppas att liksom alla, de har 3 döda, vi har 4 vid liv. Ja. Det kan bli en jämn, men det ser nästan ut som de vann, tror jag. Det är svårt att ta det här. Ja, jäklar, ja, ja. Men, synd. Vi hoppar väl in i... Eller först ska vi kolla vad vi fick för score. Jag tyckte det gick väldigt bra den här gången. Vi kom etta i laget i alla fall och 2 totalt ser ut som. 5 special abilities där. Men jag är nöjd med matchen, så vi hoppar en ny match där jag kör rollen helt enkelt. Yes, då är vi igång igen. Då är vi igång igen där vi är det lila laget och möter det gula. Så nu kör jag rollerklassen. Jag typ inte spelar så mycket alls av den här. Och måste träna på att bli bättre väldigt mycket för att kunna liksom få bra poäng. Just nu kommer jag under 2000 varenda gång med den här klassen. Så räknar inte med någon underspel. Men det är liksom svårt. Det gäller att träna. Det är det som gäller för att kunna bli bättre. Men... Ni får gärna kommentera vilket vapen ni föredrar att spela med. Den här kanske inte jag... Den är lite svårt för jag när det är vid närfighter. Det är liksom bra när man vill färglägga lite utkanterna där det inte är så mycket fiender utan bara köra på. Så är den här helt bra. Nackdelen är att inket tar slut väldigt snabbt och man måste fylla på. Dofta, oh shit, nej. Aj, aj, aj. Så det är liksom svårt, speciellt när de har lite skill att möta dem, när de liksom de drar sig ifrån en och man måste jaga efter dem. Då är det svårt om man ska antingen skjuta, splätta eller liksom rulla över dem med rollen. Det är svårt liksom att avgöra vad som är bäst. Men träning ger färdighet. 2 minuter kvar, de har 2 döda nu.
Så vi kan pusha lite framåt här. Kom tillbaka. De brukar vara här uppe där. Har vi någon jäkel? Kom igen då. Kan vi ta över lite mitten här. Fylla på bläcket och sen köra på. Hoppas bara det inte kommer någon. Det är risk att man blir ambushad här bakom. När man inte är beredd, och då är det relativt kört. Vi missar. Kom igen, kom igen. Ja, då fick vi en. Väldigt skön känsla när man rullar över fienden med den här faktiskt. Men ibland blir det så här att man bara fortsätter och rolla. Sen liksom går de ifrån och tar den i alla fall. Det är riktigt surt. Så det är det som liksom är svårare med den här klassen, känner jag. Att veta liksom när man ska byta. Men där fick vi han lätt och väldigt lätt spånkill där. Vad har vi? En minut kvar nu. Det ser relativt bra ut. Jag tror laget är ganska bra ifrån sig. Ja. Gör halvbra ifrån dem. Men vi får se om vi klarar. Vilka sa de? En av, vi fick en i alla fall. Där hade vi den där, en som hade pensel. Vi har prövat den, men den känns ganska väldigt svår. Och det kommer nog ta tid innan man lär sig bemästra den helt enkelt. Kom igen nu. För lägg så mycket som möjligt här. Utan att dö. Vi ska se. Kom igen. Fyller lite tomma. Men det är väldigt tillfredsställande spelar. När man ska måla allt. Om man har sån här OCD så kan det vara lite dumt. När man liksom missar en liten fläck. Och sen, det är hellre värt att satsa på stora ytor än bara på såna små fläckar. Vad tog han vägen? Där. Oh, vi fick två stycken där. Kom igen, kom igen. 30 sekunder. Vågar vi gå upp här? Vi har någon där. En till, en till. Oh. Aj. Två stycken. Ja, men vi fick i alla fall ganska många där på slutet. Så jag känner mig... Nöjd, och vi ser ut att ha vunnit den också. Perfekt. Kom in nu då. Ja, härligt, härligt. Så 53,7%. Ska vi se vad score fick. Jag måste vara under 2000 här. Ja, 6,5. Det är dåligt. Men det är liksom, i och med att jag bara bra med ett vapen än, så ja, får det gå helt enkelt. Men vi kör nästa match. Så vi är det tre matcher. Vi försöker hålla tre matcher per avsnitt. Så där, då är vi tillbaka. Vi är det blå laget, möter det röda eller... rosa laget. Men, har tillbaka mitt favoritvapen igen. Kör det säkra kort. Speciellt när man spelar in på YouTube så kanske det är lite roligare att ni ser när det faktiskt går okej än att det går dåligt. Så vi kör med det vapnet. Vi får igång minorna på en gång. Eller bomberna, vad är det för något? Vad ska man kalla dem? Så försöker hålla mitten här. Det är bra när man har övertaget på toppen. Och får se upp här nu. Så där nere. Synd bara att den tog med sig en av våra. Vi har två nere nu, så det gäller att hålla, trycka dem tillbaka lite här. Och liksom, om ni står så här uppe, så behåll att ni har positionen ovanför fienden. För det är mycket lättare att splasha ner dem uppifrån än när man själv står nere. För då har de övertagit. Så alltid försöka kolla, som ni ser här, så här. Hade en väldigt lätt position där för att ta mig. Så... kolla alltid liksom vart ni har platåer så här runt er, så ni vet vart minerna kan komma, och håll ett litet getöga på vart motståndarlagets färg ligger. Försök alltid liksom göra en safe zone runt omkring dig, så att du liksom vet att det inte kommer några fiender bakom dig. Försök att färglägga här. Poängen trillar på. Ska vi se om vi kan få en ability, special ability. Ska bara hitta där. Vart har de färglagt? Lite vår sida. Vart har vi dem någonstans? Där har vi någon. Oh. Jäklar. Upptäckte algbörje för sent. Algbörje, om du ser den här videon får du gärna kommentera. Men. Hade vi någon där? Jag tror den kommer för långt bort. Försöker färglägga efter vad den har gjort här. Borde det vara relativt lugnt. Typ drygt cirka en minut kvar. Nu fick vi minorna här, så får vi se hur det går. Vi tar det för att lägga bort det som hon gjorde precis där. Så inte de får något övertag sen. Kom igen, kom igen. Inget. Nu har vi några där, får se om man lyckas ta någon. Kommer de till vänster eller vart tog de vägen? Mm. Tar det för att lägga här runt. Och där uppe ser det ut att vara en blå arm, men det är lugnt. Vi fortsätter pusha rakt på här. Får vi se på minor. Perfekt. Eller bara se upp så att inte kommer till vänster här. Där har vi någon. Jäklar.
där aimet måste ha bättre reaktionsförmåga. Jag siktar för mycket till vänster hela tiden och inte flyttar det. Men, kan vi vinna den här också? 50 sekunder kvar, det ser ut att vi har övertaget. Borde vara lugnt om inte de får någon riktig push, men det tror jag inte de kommer få. Då har vi där, men då... Nej, men det ska vara lugnt, den här ska vara vunnit. Kom igen, kom igen! 3 sekunder, 2, 1 och 0. Jag har en stark magkänsla att vi vann den här. Ja, det är en ganska lätt seger. Good guys. 59% mot 33. Får se om vi kommer över 2000 poäng eller inte. Ja, precis sönder. Men 2 i laget i alla fall. 4 special abilities. Så jag får känna mig nu med det faktiskt. Och jätteroligt att ni vill se mer Splatoon-videos. Imorgon ska jag försöka få ut en tips and tricks om Samsung Galaxy S8. Lite så här specialtips om vad man kan göra. Och lite så gömda detaljer som kanske många missar. Men i alla fall, tack så mycket för mig. Ta med gärna upp, prenumerera, så hörs vi igen imorgon. Hej då!